Förra filmen införde vi begreppet integral. Ett sätt att beteckna arean under en kurva. Till exempel om jag har arean under denna kurvan i detta intervallet så skulle jag kunna teckna ner den så här, integralen. Jag har en nedre integrationsgräns och en övre, integralen från 0 till 3 under den kurvan som heter f av x här. Och sen skulle jag stänga integralen med x för att x är min integrationsvariabel. Detta var nu än så länge bara en beteckning för den här arean under kurvan. Och i denna filmen ska vi se att vi kommer faktiskt att kunna beräkna den här arean under kurvan genom att använda oss av primitiv funktion. Detta är väldigt fascinerande tycker jag, den grafiska tolkningen här. För om vi tittar på det vi har haft tidigare. Om jag har den här kurvan f av x och jag vill bestämma f av 3. F av 3, det är ju bara en punkt på den här kurvan. Och f av 3 är ju helt enkelt motsvarande y-värde, y-koordinaten i den punkten. Säg att det ligger på 6 här. Och hur blev det om vi deriverade vår funktion då? Vad skulle f' av 3 betyda i grafen här? Jo, det var ju lutningen på kurvan just i den punkten där x var 3 i detta fallet. Tangentens lutning i den punkten. K för tangenten kallade vi också det. Så f av 3 var bara en punkt, ett y-värde. F' av 3, derivatan, det var lutningen. Och nu kommer det att visa sig att om jag plockar fram den primitiva funktionen och bestämmer f av 3, då kommer jag att få arean under kurvan från 0 fram till 3. Så arean under kurvan är en primitiv funktion till kurvans funktion. Sen är det ju så att varje gång vi bestämmer en primitiv funktion så finns det ju oändligt många att välja på och jag måste ha villkor och så. Så att det är ju inte hela sanningen som står här naturligtvis, men fascinerande är detta att jag kommer att kunna använda mig nu av primitiv funktion för att räkna ut arean under en kurva. Och detta ska vi övertyga oss om i något exempel, någon tillämpning, innan vi går vidare och tittar på hur vi då ställer upp det. För själva arean under kurvan betecknade jag så här. Och vår lösning kommer sen att innefatta att vi utnyttjar primitiva funktionen. Men det kommer vi nog inte till förrän i nästa film kanske. Vi får se. Vi ska först se om vi kan övertyga oss om att vi verkligen kan göra detta. Tolka arean under grafen som en primitiv funktion. Vi tar en jätteenkel tillämpning här. Hur lång sträcka hinner jag på 3 timmar om jag håller en konstant hastighet på 90 km i timmen? Ja, sträckan är ju hastigheten gånger tiden. Håller jag hastigheten 90 km i timmen och jag kör i 3 timmar, då kommer jag sträckan 270 kilometer. Hur hade detta sett ut om jag hade velat rita upp detta förloppet i en graf, att jag håller en konstant hastighet
90 km i timmen. Ja, då hade ju min hastighetsfunktion V av t varit konstant. Att jag hela tiden håller hastigheten 90 km i timmen. Och grafen till en konstant funktion ser ut så här. Hastigheten är hela tiden 90 oavsett hur lång tid som har gått. Och om jag då tittar efter 3 timmar och tittar på arean under grafen, vad får jag då? Hur stor är den här arean under grafen? Ja, basen är ju 3 och höjden är ju 90. Och då blir ju arean under grafen blir 270, basen gånger höjden, 3 gånger 90, 270. Och detta motsvarar alltså sträckan. Arean under hastighetsfunktionen, hastighetskurvan, motsvarar sträckan. Men då vet vi ju också om sträckan att sträckan är en primitiv funktion till hastigheten. Så om jag tar min hastighetsfunktion och plockar fram en primitiv funktion till den då. Hastighetsfunktionen var konstant. En primitiv funktion till hastigheten, det är sträckan i så fall. Och en primitiv funktion till 90, det måste vara 90 t. Egentligen plus en konstant. Men i detta fallet måste konstanten vara 0. För den här primitiva funktionen jag har plockat fram, primitiva funktionen som ska ange sträckan, den har ett villkor. Att om tiden är 0, då måste också sträckan vara 0. För då har jag inte kommit någonstans. Och detta villkor medför ju att c måste vara 0. Så c behöver jag inte ha med, det är 0. Så min primitiva funktion som ska ange sträckan, den ser ut så här, 90 gånger t. Och med hjälp av den primitiva funktionen så kan jag ju nu då räkna ut sträckan när det har gått 3 timmar. Och då blir det 90 gånger 3, 270. Så jag kunde med hjälp av primitiv funktion beräkna sträckan. Och jag ser här i bilden också att denna sträckan faktiskt motsvarar arean under grafen. Och då är det alltid så här när jag har en hastighetsfunktion. Nu var ju denna hastighetsfunktionen väldigt enkel. Den var konstant. Men samma princip hade fungerat med vilken hastighetsfunktion som helst. Även om jag har en varierande hastighet så att min hastighetsgraf ser ut så här, så kommer fortfarande sträckan att motsvara arean under grafen. Och vet vi då hur vår hastighetsfunktion ser ut, så kan vi bestämma sträckan s av t genom att plocka fram en primitiv funktion. Och har jag plockat fram en funktion för sträckan, då har jag också en funktion för arean. För sträckan under hastighetsgrafen, det är detsamma som arean under grafen. Så jag kan plocka fram sträckan genom att bestämma en primitiv funktion till hastigheten och då få arean under grafen. Och då borde det ju alltid vara så att arean under en kurva f av x borde jag kunna plocka fram genom att plocka fram en primitiv funktion
till f av x. Och då ska vi titta på ytterligare ett exempel för att övertyga oss i en gång till. Vi ska ha ytterligare ett exempel nu på hur vi kan beräkna arean under en kurva. Fast vi kommer att ta en enkel kurva till nu, en rät linje. För den kommer vi att klara både med gamla metoder och sen ska vi se att vi också kommer att klara den med en ny metod nu. Som innefattar primitiv, att vi använder oss av primitiv funktion. Ska jag beräkna den här arean under den här funktionen så är ju detta en helt vanlig triangel, en rätvinklig sådan. Och triangelns area kan vi ju. Basen gånger höjden delat med 2. Och om nu min bas är x, då blir ju höjden här. Då måste den bli 2x. För höjden är ju ett y-värde som jag beräknar med hjälp av min funktion. Så arean för den här triangeln kan jag ställa upp en formel för. Basen gånger höjden delat med 2. Då kommer 2:orna gå bort. Och jag ser att jag kommer att räkna ut den här arean genom att ta x upphöjt till 2. Och vill jag nu ställa upp arean som funktion av x, då blir den areafunktionen a av x, den blir x upphöjt till 2. Men då vet vi ju också att den här funktionen f av x som var 2x, den funktionen, om jag plockar fram en primitiv funktion till den, så är ju den primitiva funktionen x upphöjt till 2. Så istället för att plocka fram den här area-funktionen med hjälp av att vi visste arean på en triangel, så hade jag istället direkt kunnat plocka fram den primitiva funktionen. Så arean var detsamma som den primitiva funktionen. Hur är det med villkor här då? Jo, vårt c måste vara 0 igen. För ett villkor för den här primitiva funktionen, om den ska beskriva arean, så måste ju arean bli 0 när x är 0. Och då måste c vara 0. Så den primitiva funktion som beskriver just arean här, den har c 0. Så då kan jag plocka bort det. Och här har jag en primitiv funktion som samtidigt beskriver arean under f av x. Så genom att titta på detta exemplet som vi också kunde plocka fram arean under kurvan med gamla metoder, att vi kan räkna ut arean på en triangel, så kan vi återigen se att jag får den här area-funktionen om jag plockar fram en primitiv funktion. Så återigen kommer vi till denna slutsatsen att arean under kurvan, area-funktionen, är en primitiv funktion, stora f av x, till grafen f av x. Så då ska vi använda detta och gå vidare lite på detta exemplet, men det gör jag i nästa film.